Ska vi läsa av grafer. Vi har pris för två olika äppelsorter. Och vi ska räkna ut prisskillnaden per kilo. Och då vill man ju kanske kolla så här, ett kilo, hur mycket är det för den där och hur mycket är det för den där. Därför att det här är ju den dyrare. Den dyrare. Och den billigare. Då vill man kolla på ett kilo. Hur mycket kostar den billigare per kilo och den dyrare? Men det är så otroligt svårt att kolla här. Så det är lättare att kolla på 10 kilo. Då ser vi den där och den där. Så 10 kilo för den dyrare kostar alltså 220 kronor. Betyder ju alltså att det kostar 22 kronor kilot. Och den billigare så kostar 10 kilo 160 kronor. Betyder alltså att det är 16 kronor kilot. Och vi skulle ta prisskillnaden. Så 22 minus 16 är 6 kronor. Per kilo. Ja, nu stod det ju kronor där redan.